Det är Igor här, jag med Robin. Vad han? Han är där. Ja. Men idag ska vi göra sandflip. Eller sandflip battle challenge eller någonting. Nej, skit i. Eller istället för vatten har vi sand. Bara för att vi har inget vatten. Det är bara sand. Vi hittar den, alltså fyller vi den med sand vi är på Jens på. Ja, och vi, det är en vattenflip-video. Eller en sand-vattenflip-video, kan man säga. Robin, kom! Åh! Oh! Sande! Yeah. Den var fan bra. Maybe. You should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Nobody gonna do for you. Så, nu är den, nu är vi tillbaks. Eller vi har en boll. Okej, okay. Min trick shot fan, åh, fan bra. Innan.